Ja, jo, soffa. Tack ni för att gå in. Yeah. All the way. Vi rushar B, spelar ja, ja, här, jag går A och pangar. Gör det. Vi rushar B. Flash. Ni rushar B. Got it. Ta ut någon på A nu. Ja, det kan gå. Jo, för annars är det onödigt. Ta alla, annars får jag inte vara med. Härligt, härligt. Panga, panga. Tryck på, tryck på, tryck på. Nej, de vet, nu vet de. Kom igen, tryck bara. Det är två, en slope, han står ja, och planta, planta, jag håller dig, planta. De håller A ganska bra än. En kitchen, en kommer kitchen. Två kitchen, två kitchen. Tre kitchen, okej, två till kitchen. Det är många, ta dem nu. Bra, kom igen. Fitta! De är kvar kitchen. En dörr. En till kitchen. En short. Sista kitchen. Sista kitchen. Okej, han hade 42 skador på honom. Han kommer dö. Härligt, härligt! Farligt, farligt! Så kuk, vad dåligt. Och så fick vi en massa pengar för att vi... Eller jag plantar också, det är perfekt. Ja, kan vi... nu matar vi P90 och matar A. Köp smokes, smoka CT och djungel så skriver vi ner bomben sen och vinner. Ska vi inte ta AK? Nej, köp vad fan ni vill, jag köper P90. Jag försöker smoka CT. Nu jävla bis. Ja. Okej, okay. Jag köpte ung. Om vi har smoke på CT kan vi bara planta fort ifall någon håller djungel. Men det ser ut att bli svårt. Bra. En CT. Bra gubbar. Planta, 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 planta. Folk står i vägen, folk står i vägen. Ja. Och ännu mer folk planta, i vägen. Inte, planta inte för helvete, planta inte. Jo, jag planta. Trapp, trapp. Bra. Sista CT. Ni grusha. Bra. Flytta någon. Mitt spel. Måste äckla igen. Skämtar du? Jocke, vad vill du ha då? Att jag behöver inte. Okej. Okay. Vi kör en split då. Okej. Okay. Split till B, eller? Ja, vi försöker på lite fixball. Det går lite blandat. Ja, ni väljer vart vi ska gå. Det är ni som är chef. Kör då. Kör. I'm going solo. Oh, jag flashar ut enkelt, okej. En CT. Har någon smoke? Kan någon smoka kitchen? Eller vad säger jag? Öppna där! Planta, planta, det är smokat. Kom och planta. Planta, planta. Ja, en connector. Akta nades. Connector till vänster. Han kollar ut nu. Ja. Han är kvar på vänster sida. Vänster dörrhåla. Kasta bollet av i smoken då. Jag vet, jag var lite trög i huvudet, men ta det långt vi har det här. Gömde bara. Nu gäller det. Kom upp. Alltså en kommer sikta på dig. Greja. Han deppar. Ja. Spring. Eller? Ja. Jag tror inte att de har köpt. Om man inte har kicks. Spring ut nu. Ja. Han kommer komma här. Alltså, sug min kuk. Jag är så dålig just nu. Ja, det är bra gjort då. Det är fan helt sinnessjukt vad tråkigt det är när man inte får några jävla kills. Man kan fan inte skjuta. Jag går B själv nu. Eller nej. Käfte, du går ju fan ingenting. Tucka sikt ner för fan. Nu har de vapen, kom ihåg det. Ja, skiter vi om de har vapen eller? Vi drar smoke så det så styr vi upp det här, så det är GG. Ja, gick jag mitt AVP. Någon som vill gå ut före mig av bomb? Ja då. Smoka. Smoka CT. Nej, skjut inte mig! Ja, det var en sån här. Ja, precis. Och AVP, djungeln. Fitta! Fitta, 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 fitta!
Vart är AWP? Jag vet inte, jag dog bakifrån. Men hur? Det är synd. Alltså vi kör en B nu, för de markar typ bara så mycket A nu. 13-12. Ja. Hej Björn! Mm. Vad toppfrag är det typ? Oj, mest MVP. Wow. ja, vi hey. Vågrangare tar ju över matchen. Vad säger du? Vad sa du för något? Jag. Vem med dig? Eller vad sa du? Jag sa att vi lågrangare tar över matchen, jag och Björn. Vi är lägst rang. Ja, men du är... Du har ju spelat lite med Timbo. Ja, ganska mycket mer än mig i alla fall. Det har Björn också gjort, tror jag. Fast du är mycket bättre på CS. Du har ju kört det innan mig också. Nej, jag har inte kört det innan. Jag flashar över B. Ja, kör bara. Tryck på gubbar. Jag har smoke nu. Vi är som bestämmer. Smoka sajt. Blå, kom planta. Jag går kitchen. Ja, gör det. Men planta för fan. Jag skriver in rätt kod också. Kolla där. Jag tycker jag har steps appa. Kolla där då. Det tror jag. Men... Japp, en appa. Fuck. Oha, okej, SSG. Scout appa. Nej men kukdegers jävla horunge. En connector, inte för att någon bryr sig, men... Asså, din Va? Lilla jävla fitta! Ja, nej, din lilla jävla fitta! Hello, nu lurer du, kör. Det är du kvar. Va? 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 Hur är han dit? Hur fan kunde han deffa? Det visste inte, hörde inte ens jag. Nej, inte jag heller. Jag blir så jävla less. Kukjävel. Kan jag köpa en då, Dalil? Ja, kör. Jag kan droppa. Det där var... De kom ju... Fan. Dålig är. Ajajajajaja, lugn är nu, vi vinner. Jag går B med båda. Spraya. Nej, det gör jag inte alls, jag skojar. Jag ska B. Ta det i sig nu, tryck inte ut för fort. Försöker smoka. Kuken, han sitter. Ja, ta det lugnt. Skitbra det. Alltså han måste vara låg den där snubben. Ja, jag träffar han i ögonen. Han så alltså, står det AV där nere, alltså... Jag vet inte vad vi ska göra. Ja, Nille pushar in där nere. Nu kör vi. Ja, nu kör vi. Fickan! 78! Han står ju på låda där ju. Vart? Det vi ser till. Det var helt fritt. Alltså! Fitta! Alltså, hora! Jag orkar inte! Det är bra. Ja, det är synd. Det är fitt spel. Jag har inte sunnit datan. Ska vi köra en ekko eller? Ja. B eller? Ja, nu kör vi jävla neger också. Jag börjar med att flasha. Jag flashar ut så går jag ner underground. Så ni bara fortsätter. Det var tomt på B. Jag går mitt. Ska bara titta lite grann. Det är en AWP där oftast. Jag kör över nu. Ja. AWP på mitt. Försök få plant så fort ni bara kan. Så fort det går. Jag springer i kitchen. Grön, du har bomb. AWP i kitchen. Jaha, ja det är fan grön. Eller ja, det är bomb. AWP i kitchen, kommer fram nu. Bakom dem. Aldrig. Nej, så ofta jag inte plantade. Nej, jag ofta bara fick en. Det är två kitchen. En går dörren nu. En är dörren. Den andra. Ja, men varför skulle jag springa ut för? Va? Det där var träff. Jag fattar inte. Så jag tänkte, här vi sprider ut oss lite. Ja, jag springer. Nej. Jävla runknege fitt kukspelare, fan det sämsta jävla spelare. Det där var en solklar träff med sniper. Det där var faktiskt varken av mig eller något. Alltså fan att jag inte hade dem där. Jag började mata, fick bara en. Ja, vad fan ska vi göra då? Vi kör lite, bara fix. Få ett kus. Flasha B som fan. Nej, flasha inte, för då vet man att vi kommer komma här.
Okej, flasha inte då. Vänta lite. Så jag sticker dem förmodligen till. Jag kör på. In the kitchen. Ute kitchen. Död, håll med plantar. Nej, ofta fick jag. Ja, men va? Var fan kommer han ifrån då? Ja, det är bara två kvar. AVP. Vart? Jag var i room, wind room. Ja, jag vet inte vad jag säger. Borhus. Han är höger. Död. Ja, härligt. Alltså fan vad dålig jag är. Ljuddämpad någon? Någon som vill ha AV. Ja, jag vill ha ljuddämpad då. Jag kan testa AV. Eller AK Björn eller har du råd att köpa själv? Ja, jag köpte AK. Jag går hus, ja. Fallat. Vem är gul? Så, det är jag. Vänta gul, jag pekar. Jag hör på mid, Björn. Ja, det är två mid, de pushar mid. Ja, kör ut ni. Pistol. Vänta, här bomb. De har echo tror jag. De hade pistoler båda två. Daggar som fan för mig. Så jag vet inte om jag råkar träffa honom. Lägg ett smoke. Här tar bombjäveln. Kom igen, de har echo guys. Ja, han är ju... Fan. Där, vart? Ja. Han är... De var window room, han var i det i alla fall. Han är säkert seten. Kolla djungel. Mid, den sista. Pika han inte. Låt han bara vara. Ja. Han springer B, han kommer säkert gå ner till sete. Ja, spring B, någon. Akta, han kan komma dit. Satan, vilken vacker AV. Safari Mesh, snyggast. Den andra. Härligt. Jag vet inte så de här heter. Manowar. Mm. Du får inte filma det här heller. Jo, Björn, jag får filma. Nej, inte den jävla Gullnova är bättre än en dubbelakorre på en glass. Men du fick ju vara med när du ägde och jag var sämst. Ägde jag? Ja, den första räddan upp. Du fick typ 37 eller vad fan du fick. Förresten, finns det en ledig plats till hål eller? Björn skulle dra tror jag va? Ja, jo, jag ska väl lägga mig för orientering imorgon. Alltså, går du inte resa? Ah, AVP. Okej, det är en säkert. Aj, AVP, ja men vart Jocke? Djungel. Vänta, akta, för jag kom förbi. Jag håller djungel, ja. Jag har smoke till site. Akta du som är framför mig. Jag kommer skjuta dig. Smoka site. Planta. Den är plantad. Bra, tack för hjälpen. Jag är på att dö. Bakom palats. Ah, förlåt. Han kommer på palats. Han kommer på palats. Han hoppar ner nu. Han hoppar ner nu. Nej, men... Åh, det är sjukt. Djungel. Lugnt. Ja, men fitta. Var de så jävla många tyst, kvar? Tyst. Björn, in i hörnet. Nej. Fan, jag är så jävla pissnödig nu också. Vad skyndar du då? Du hinner inte pissa. Du får pissa ner i så fall. Ja, okej, okay. Vad vill ni ha? Jag har 10 000. Ja, jag har köpt. Men vi kör, alltså, jag tror vi kör på B, för det går bäst på B. Bara vi får plant och sådär. Alltså, om ni har smokes när de flesta dör, försök smoka bomben, då vinner vi. För de kommer aldrig hitta bomben då. Mm. Jag tycker det är svårt när man smokar och inte ser dem som diffusar. Ja, vakta lite innan vi går in, för då kanske de lämnar B. De har gjort det tidigare. Nej, alltså jag tror inte vi ska flasha innan vi går in. Ah, ja, skitsamma. Kör. Jag vet att det kommer. Smoka sajten nu. Jag smokar sajten. Men, jävla horspel. Jag smokar window. Den är kitchen. Ja. Planta nu. Slänga nästa smoke. Bra. Akta nades. Kitchen. En short död.
AVP app. Smoka på om ni har en till bil. Död. Vart? Ah, fan, kitchen. Vad fan. Fan, jag fick han inte. Han är kitchen, han har P215. Hoppar ut, hoppar ut, hoppar ut. En window, eller en appa. Höger, den som står där. Fan. Nej, fan. Alltså det här var så jävla dåligt. Ja, det hade vi. Ja, men vi får inte tappa det här nu. Nej, jag menar det. Fan. Ja, vi vinner den här nu. Kom igen. Kan någon droppa? Skit. Kan någon droppa AK eller? Björsa har mycket pengar. Vi pengar. Jo, Björsa har. Ja, men jag köper. Jaha, ni hade fan inga pengar alls. Nej. Ja, jag kör. Jag gick full buy nu. Jag får vara fattig nästan. Vad kör vi då? Jag går underground. Ja. Fan, det var mitt fel att vi förlorade rundan, alltså. Jag ska ha tag i dem där. Nej, det var... Jag failade mitt. Jag satt. Jag har fan varit sämst hela jävla matchen. Bomb, gå inte ut först. Låt mig gå ut först. Gå inte ut och dö. Ja, vänta, jag flashar. Ja, oh, frag 43. Jo, tjena. Ja, han står... Alltså, han har fusk. Han, vart fan, är han? Tar ut mig. Just. Ja, en sete, en sete. Planta nu, köpa plant. Ändå short. Ja, sete. Sete. Han har en CM. Men ni tar han. Någon måste ta bomben och planta. Alltså, fan. En kom från T. T-spawn. Där. Sista sete. Han är din. Nej! Ja! Jag kom ju med kniven! Good game. Ah. Easy. Oh, jag fick en låda. Crow. Säger du easy? Den här din, de kom ju kapp som fan. Jävlar vad extra jag fick på den. Chillax. Hade vi inte vunnit det där? Ja, oh, du, fy fan. Guldlåda. What the fuck? What the fuck? Pro. Because of me, I'm too pro for you. Vi är din med lobby. Steam krävs för att gå med i ett spel. Ja, men det står så där. Det blir dampa bara. Gör en lobby bara. Jag kan göra en lobby. Det är lugnt. Jag ska ändå så lägga mig nu. Men jag får tacka så mycket för den här matchen. Ja, tack detsamma. Guld Nova 1 fortfarande okej. Okay. Jag tror att det stod. Ja, det var fan illa att det inte blev. Ja, eller hur?